Hej, Andreas på bygghemma.se. Det här är toalettstolen Motion Floor från Westerbergs. Den här toalettstolen har en porslinskåpa helt utan skarvar. Den här behållaren, vattencisternen, är gjord för att inte bli kondens på. Och spolknapparna finns en med lite vatten och en som ger lite mer vatten. En väldigt fyndig funktion med den här toalettstolen, det är locket. För titta här. Man trycker på den knappen, man trycker på den knappen och väldigt enkelt att ta av, väldigt enkelt att rengöra. Och så på motsatt sätt när man ska sätta tillbaka. Dessutom är locket mjukstängande. Det här det är en porslinstoalett som monteras direkt mot väggen.